Välkomna ska ni vara till podden Biblioteket i Rebitöröd. Och idag ska vi prata om en amerikansk klassiker. Tom Sawyer av Mark Twain. Välkommen kollega. Ja tack. Ja. Eller Samuel Clemens som han hette när han blev själv. Ja, Sådär. precis. Vet du varför han heter Mark Twain? Ja, han jobbade som pilot, vad blir det? Lots. Kapten, typ. lots, Lutz. Lutz just det. För, för, för sådana här ångskepp. Ja. Och Mark Twain är ett mått på, vad fan var det, en par meter eller så. Som man mäter ut för att veta hur djupt det var. Vad sa du, en, en vadå för någonting? Det är, ett mått, det är en måttenhet för att mäta hur djupt vattnet ja. är. Jag bort, det är det. Det är två, två, två famnar djupt. Två meter ish. Eller något. Ja, och en famn är ju ett här fantastiskt äh, gammeldags mätuttryck som vi inte riktigt använder idag. <laughs> Nej, det beror på att man hade Drog ihop i famne, ja, för de här, exakt, en det i famnen. Exakt, man drar upp dem så. Det, man tänker så här, man ser framför sig en liten människa versus en väldigt stor människa. Det blir väldigt olika. Det är inte, det är inte ja, vetenskapligt ja. noga. Det kan man inte säga. Nej, men alla sjömän på den tiden var ju exakt 1,67 centimeter. Ja, så, att det, så det, då var det ju 800. enkelt. <laughs> Smurfseglare. <laughs> Vi <laughs> har små, små blåa saker överallt. Ja, ja, det sparade på vikt på skeppet, gick mycket fortare. Ja. <laughs> Nå, no Gargamel, apropå smurfarna. Eh, ja. vad, eh, vad har vi läst? Jag vill läst Tom Sawyer, som är en bok om en liten, eh, eller en ung grabb som bor i eh, Saint Petersburg, Missouri, en stad som inte finns. Då. Men eh, platsen finns ju, Nej, men... Upptäckten är lite sån här partig man kan ta till om man läser runt honom Så, Förlåt, Mark Twain. Man kan säga att han är född i Florida, för det är tekniskt sett sant. Aha. Är det på han här var, gränsen? Han, nej, Florida, Missouri. Det är tydligen en stad där. Aha. Aha. Man vill vara dryg. Om man vill vara dryg. Han var dryg, ja. Han var dryg, ja. <laughs> var dryg, ja. ja men det, det får man säga. Men, men, han är för, väl för Amerikas största Kanske Amerikas störste humorist och sånt här. Han, han motsvarar nästan lite... Vad heter han? Dord Byron i sina... Ja. Den har, har, det kanske jag har sagt. Om man läser på. Ja, precis. Och han är ju också berömd för att vara, men, ganska progressiv på många sätt. Och skeptiker och ra raljerar om organiserad religion och, och allting. Alltså, jo, men han var ju också spiritualist. Så att, som vi har pratat om förut. Så ja, ju... jo, absolut. Det finns upp Men äh, in, jag vill inte säga honom som någon exempel på en typisk spiritualist. Nej, han var ju tydligen goda vänner, god vän med Tesla som ja. nätet älskar på gott och ont. Han har fått lite väl... Han har fått väldigt mycket, mycket onödigt uppmärksamhet om så, ja. Ja, ett... han var ju smart när han var ja, som ja. riktigt tok, som Han var goda vänner med du var som man hade regler konversationer av här med. Så <laughs> nu tappar vi 15 lyssnare säkert. Ja, det får vi göra då. Men alltså ärligt talat, Tesla ska ha sparkar i sin riktning. Därför att jag är så trött på att höra om Tesla som det stora geni. Eh, om man frågar en människa idag, jaha, men säg någonting som... Tesla har bidragit till det som är så fantastiskt viktigt för mänskligheten då. Eh, mm. Så är det genast mycket tystare. Därför att det är inte så enormt mycket. Han, han har många coola idéer för sig och höll på med mycket. Men han har höll på med mycket dumt också. Det så. var väl likström eller ja. de som han framförallt har känt. Ja, men jag är alltid så här när folk kommer med saker och ting som inte kanske är så Barnbrytande som de egentligen framställs som. Jag menar, vissa saker kommer upptäckas förr eller senare då, för de är ganska självklara. Eh... Ja, men sen är det så att hans beef med Edison som var en riktig grishassle. Ja. Förhöjer ju liksom Tesla i ja, jämförelse. absolut. Det är väl det att så. han är, känns sympatisk på det viset, som en underdog som dog fattig mm. och så vidare. Det är alltid lätt att gilla dem. Men samtidigt, jag blir lite trött på honom när han ska likställas med Einstein och Bohr och sådana. Han är inte alls Ja, alltså han hade ju intressanta teorier, men han ville till exempel leda el genom jorden, men det vore en fruktansvärt dålig idé, hörde vi. så Ja, jo, jo. Nej, men det är det jag menar. Han är ingen vetenskapsman, han är en, han är en, eh, han är en ingenjör, en, en tekniker, en uppfinnare. Alltså, det är något helt annat, ska man ju understryka, än en vetenskapsman. Det, menar, det syns ju att han inte har deras metodik alls. i, Utan det är mycket mer, vi provar detta, en crazy person, liksom. Eh, som lyckas få väldigt, rätt på väldigt mycket grejer, absolut. Men, ja, nej. Ja, Tesla. Ja, men vad handlar då, nu har jag bara läst första kapitlet. Ja, samma här. Eh, vad skulle du säga att det handlar om? Första kapitlet. första kapitlet, det handlar ju om att vi... Om vill... Jag kan introducera ja. det. Det är ju ett, ja. det är Tom Sawyer då, den här unge mannen som bor i den här lilla... Eh, eh, lilla platsen och eh, vi möts direkt med honom där han får en, en, en utskällning av en... en är det hans mamma? Jag, jag har inte riktigt forgett. Nej, det är hans mors som tar hand om honom. Ja, hans är ja så är det. Just det. Eh, och han får ju världens utskällning och den får han och, och och så vidare. Och sen så ger han sig. Så stöter han ju då. Alltså det är ett väldigt kort kapitel. Det händer inte så mycket, men han springer, ja, han springer på den personen som sen också är väldigt berömd. Eh, han namnges inte i första kapitlet, men vi, eh, jag vet vem det är han pratar med. Den här killen som han springer på. Det är ju naturligtvis Huckleberry Finn. Ja, Richard, Chandler, Finn. Ja, Richard Chandler, ja. <laughs> <laughs> Lite mindre kända ja, namn, Huckleberry, Huck Huckleberry Jag Finn. Jag misstänkte att det skulle vara någon som ja. introduceras senare. Så ja, okay. så det är ju då Huckleberry Finn som han då står och tampas med och de har den där lite Ja, de, de, de står, det är mycket jidder, alla typiskt 1800-tal känns det som. Alltså det är mycket här vi står och... Jag vill säga att det är ganska typiskt manligt jidder, så de ja. hotar varandra och hotar varandra. Till slut så blir det brutna näsor och trasiga kläder. Och, du vet. Ja, precis. Och, <laughs> och, och så vidare. Och, och, den här texten är ju då skriven mycket i dialogform och den är skriven på en dialekt. Alltså, Och sociolekt också. Det är ju han berömd för att han skrev både dialektmässigt och sociolektmässigt. Så att det är mycket så här, och det vet jag idag är det en del folk som tycker, nej men så här kan man inte skriva stereotypa figurer som pratar på stereotypa sätt. Ja, men jag är ledsen, ingen rök utan eld. Folk pratar stereotypt också ibland. Alltså, eh, så att, ja. ja, och det är ju det som han är berömd för, att han väldigt folklig, folkliga texter, kan man säga. Ja, inte allting jag har läst. Nej, nej, men det här. Alltså, de, hans mest berömda ja, ja. Är, ju, är ju Tom Sawyer och Huckleberry Finn. De två böckerna är ju hans mest eh, lästa. Så att, eh. Han hade en rätt karriär ändå. Han var ju lite av en man Han var ju, förutom på havet, så var han nere i gruvan en journalist och alla möjliga saker. Ja, ja visst att, och han var en... Mycket tragiskt liv. Hans bror dog, jag tror något barn dog och så vidare. Så han var... Ja, ett tag lär han ha suttit med pistolen i munnen, men jag tänkte att nej, jag, jag skjuter ändå inte. Ja, så precis. Mycket mer dyster än man kan tänka sig. Ja. Yeah. <laughs> jag, apropå texten, yeah. hade det inte varit för att jag visste att det var vad det var, hade jag inte tyckt om det. För jag tyckte det var liksom bara, alltså det är välskrivet, där, det är det Väldigt minimalistiskt språk också. till skillnad från de lite tidigare 1800-tal, ja du vet, yeah. 50 100 så skriver han inte blomstrigt alls, utan det är väldigt så här kortfattat och något yeah. äh, humanistiskt i sina formuleringar. Yeah. Som den sista meningen, han kommer hem efter slagsmålet och hans, låt äh, oss stränga morsyster blir adamantisk i sin resolution, eller vad han skriver. Han är väldigt, sådär, väldigt målande, språket, ja, ja, utan Överdrivet. överdriva. överdrivet ja. ja. det är lite befriande. Vi har ju texter från lite tidigare perioder, och då har det ju varit mycket med text, till exempel Moby Dick, då läggs ju texten ut mycket, mycket mer för samma sak. Liksom. Ja, ja, visst, visst. Det, känns som en frisk, det var nog en frisk fläkt i dåtidens läsares ögon. Ja, han, han har en liten modernistisk feeling i sig på det viset. Ja, han är absolut inte typisk för någon 1800-talslitteratur. Och inte helt oväntat så tycker jag då att detta är jättebra. Jag avskyr ju, jag avskyr ju det där blomstriga språket. Jag tycker det är fruktansvärt jo. plågsamt att ta med igenom. Här är ju ingenting sånt. Här är ju bara dialog fram och tillbaka, rakt på sak. Men det är ju inget fattigt språk. Det är ju ett äh, jätterikt ordförråd som vävs in med massa udda uttryck och grejer och ting som inte man hör varje dag i, i språk. Alleki, som är så Ja, jag själva, fast själva handlingen är Nu vill jag läsa vidare för att det är just en klassiker. Men hade jag inte vetat det så var det liksom bara, jag är en stökig pojke. Okej, bryr ja. jag mig inte om. Ja, skrivet. men inte Ja, precis. Den storyn i sig är inte jättespännande. Det håller jag med om. Det, det, det kanske inte är så. Men jag, jag, lite intressant just för att det är en klassiker, själva storyn ändå. Ja, sen skulle det handla om han också tydligen. Ja. Hans liv, var han växte upp någonstans i... Inte Florida, han flyttade andra städer. Men. Ja. Så att... Jo, jo, rent om man vet vad det är, men hade jag inte vetat det så hade jag inte velat läsa vidare tror jag. Nej, tråkigt. Nej alltså rent storymässigt, jag håller med, det är inte jättespännande att läsa om en pojke som ska ut på äventyr. Det kan, alltså, men det som gör att jag ändå vill läsa det, det är för att jag gillar språket så mycket. Så att jag, ja. jag av språket. Ibland kan det vara precis tvärtom. Mm. Det kan finnas en intressant berättelse, men jag tycker inte om språket. Jag tycker inte om det blomstriga språket i i många av de andra, där det tar 18 sidor att skriva en känsla. Nej, du kommer ju inte att läsa om Buddring High, som man säger så. Eller, äh, verkligen klart. aldrig, det kommer aldrig ske. Jag, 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 för mig var det bara ord, en, en väg av ord som välte över mig. Mm. Uh, utan att jag har ingen aning om vad det handlar om. Jag kände bara, ja men säg det där istället och Du har ordet ligger där på backen, ta det och plocka upp det och skriv, jag är kär istället. Skriv inte, ja mina smärtor, mina... Fast uh, du fick ju lära dig ordet penetralium bara det. Ja, det, det är roligt. Det jag är lite kluven, för det är lite roligt att lära sig sådana udda nya uttryck. Jag, jag gillar det lite grann, det gör jag. Uh, men jag tycker ju det här ja, är bättre, än, mycket bättre än... Uh, och det för jag jag tycker nog weathering heights var ändå behagligare att läsa än det vi läste för ett tag sedan. Eh, skräck... Eh, vad var det nu du ville? Po. Poe. ja. Det var verkligen inte min kopp te. Det var... Huset eh... Örses jag älskar den språkmässigt. Eh, okay. Ja, eh, vi, är, vi, vi, är, vi är våra motpoler där på den punkten. Även om vi har enats om vissa andra. Eh... Ja, så jag, tycker också, jag älskar också språket i Twain. Så att det, ja. det är bara det att jag tycker handlingen är ointressant. Ja. Det, alltså, som, som bara en text i sig, men... Ah, jag är ju sagt, det... väldigt driven av hur språket är. Alltså för mig är det en yta som jag inte tar mig igenom väldigt lätt. Och det gör att jag lägger ofta ner böcker om de inte är eh, alltså språkmässigt kompatibla med mig. Det har jag märkt jätteofta. Det har ingen betydelse hur intressant berättelsen är i bakgrunden. Jag tar mig inte igenom den väggen. Jag har många, är min favoritgenre science fiction-böcker som alla säger att ah, den här är så bra, den här är så bra, det är så jättebra story och sådana saker. Ja, det är möjligt, men det är ja, det, här, det här är så tråkigt, jag kan inte läsa detta. Det är... Nu kommer jag inte ihåg, vad tyckte du om Bradbury? Han skriver ju ganska kort språk också. Det gillar jag, det gillar jag var. Det var bra grejer. Alltså, det var, var lättillgängligt på ett sätt som jag uppskattade. Uh, jag, nej, men jag gillar ju det här Steinbeck och Hemingway och, och de här grejerna. Det, det, de stryker mig väldigt mycket medhårs, de här amerikanska modernare författarna. Ja, vi får väl, ja, jag tycker om, heter det, jag har, jag har ju lärt mig i podden att jag tycker om modernistisk finsk poesi, ja. som man lär sig mycket om. Ja, precis! Ja. Den ja. kom från vänster kan jag säga, med trumpeter och dragspel. Ja. Ja, oväntat. Jag, jag, jag misstänkte att jag skulle eventuellt gilla det, där, för jag gillar ju inte alls sådana här smäktande 1800-tals poesi. Vi måste nog ge oss på det, jag känner att vi behöver ge oss på lite mer Lord Byron än vad vi har gjort och lite mer Tennyson kanske, för vi ska ha en amerikan med oss och så vidare. Ja, och kanske någon irländare till och med. Ja. Typ, eh, nu kommer jag inte på någon annan, men det finns eh, Ja, ja precis. Han, han prästen, nej du, du menar inte, vad menar du? Nej, jag, jag menar att vi tar någon irländare så får vi ta, jag kommer inte på det <laughs> Det finns irländska författare som har, poeter som är välkända om man säger så. Ja, jag, jag sa ju han prästen sa jag. Bort, jag liksom. Är inte han en präst, den ena irländska? Präst. Fatta. Ja, så, ja, det är väl präster ja. på Irland. Delpotatisodlare. <laughs> oh, välkomna så, ja, till tack, Fördomar tack. AB. Ja, uh, oh, gud ja. Nej, ja men, jaha, uh, så du, du, du blev lite sådär. Alltså, jag kom på mig själv att jag nästan. Jag tog, ju en, jag tog det här som en ljudbok och jag hittade någon som läste med ja. ganska schysst sydstats, uh, accent. Uh, yes. oh. Mm. Lite ut i hållet var det i alla fall. Han försökte. Ja, är inte, inte, inte stereotypiskt. Det var, det var ganska Nej. lätt. Närmare nord än syd skulle jag säga. Men ja, ja, det är en sydlig det är accent. Det är absolut ingen nordstatsdialekt där. Då vet Nej, jag men inte det, är det är absolut som... ingen... Det är liksom inte... Det är inte jättebred. Ja, inte, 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 inte uppe i bergen i Appalacherna-bred. Inte den. Nej, precis. Men det är, det är en sydstat. Det hörs att det är en lite mer sofistikerad syd. Han försöker nog låta så som jag är ganska säker på att Mark Twain själv ungefär skulle ha låtit som. Alltså lite mer bildad sydstatare. Jag undrar om det finns inspelningar av Mark Twain. Det kan man göra faktiskt. Ja. Med tanke på tidsåldern. Ja, precis. Uh, så att, det skulle jag ha gjort och lyssnat på. Mm. Ja. Dumt. Det kanske finns faktiskt. Jag vet inte. Jag tror det gör det när jag funderar nu att jag faktiskt har hört det. Något sånt här gällt inspelat på någon sån här stenrulle jo, som... men det kommer ju att vara... Liksom hela tiden. Och i fel frekvens och alltihopa sånt. Så det är väldigt ljusa röster så här. Så. Jag var på en rulle av typ vad de nu spelar in på. Välla med något jag vet inte. <laughs> så, vad, vad sa du? väl? Nej, nej, inte väl, Men det var en sån där rulle som de började spela in på. Vax? Ja, var det vax? Såklart. Ja, vaxrulle. Eh, som man sen gör någonting med. Nu ska vi inte gå in på vetenskap. Jag, jag vet, kära lyssnare, att Väll är med kalvskrim som man skrev på. Det jag bara ja. <laughs> Och jag tyckte du sa väl så som en välpapp Tänkte bara, nej. Oh, så om, man, om man tar en blyertspenna, man kan fixa ihop en liten <laughs> välpappsinspelning om, om man vill. Jag hoppas att vi ingen använder sig av den här eh, diskussionen som en, en analys kring eh, hur historien kring inspelningsteknik ser ut, för det kan finnas fel. kan vi säga. Nej, nej, nej. Nej. <laughs> ja, jaha. Vi är fyllda av fakta och sanning. Det, det är vårt motto. Ja, precis. Vi <laughs> Han, han beskrivs också, det, så dök det dykta ordet, ordet upp som man aldrig hör om människor idag. Eh, han hade wanderlust, vilket det där tyska ordet, ja, wanderlust. Jag, använder det, jag använder det faktiskt, jag har lite sånt i mina gener. Så att, du har det där. Jag säger vanderlust, fast det är ett stort. ord. Ja, precis. Eh, det kan ju vara så att det inte är lika frekvent använt på ett sätt idag, kanske. Av folk. Nej, det måste jag påstå. Jag skulle tro att säger man en till gemene man så kommer de att fråga Prosit. Är, är det tyska? Ja. ja, precis, ja. <laughs> så att, ja, nej men det är... Det, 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 nej det... men tyskans som språk har väl kanske fått en törn det här århundradet om man säger så. Det kan så. man nog lugnt ja. säga att bara under, under vår livstid har det ändrats vet jag. När jag började plugga på 1900-talets slut så var det fortfarande så att tyska var obligatoriskt som, för mig det var då någonstans i den vevande bytte. Tyskkunskaper tysk dokumenterade var obligatoriskt för att få lov att läsa vidare på avancerad nivå på, i arkeologi och sådana ämnen. Faktiskt. Ja, men det är inte typ 75% av böckerna ändå på tyska? Också. Var, var, idag är det ingen var, som vet. Alltså, och, nej, nej, men... och det innebär också att det är en stor kulturskatt som, som ligger förlorad i och med att all den här, många av de här böckerna som finns Alltså de är ju bra grejer, det är ju jättegedigna arbeten. Det är ju under Aten och så vidare. Ja, ja, men du vet, han, det, det är han, någon han som, som har tyckte... vänt på varenda liten sten och dokumenterat allt. Så det är väldigt rigorösa arbeten, det är inte så att det har blivit jättedåligt bara för att det är gammalt. Liksom. Nej, men han Troja-killen, Schleicher eller vad han hette, han var tysk, vill jag minnas? Ja, absolut. Och jag menar, och det, och det är ju, alltså, precis, urkunderna kring mycket av det här sakerna så. Men idag så pratar vi mycket om att man ska gå till, hela tiden till original, man ska inte läsa vad andra människor har skrivit och sånt. Ja, mm. fast det är lite fånigt. Det är svårt att göra det, I, och alltid vara den första som gräver Ja, någonting. men sen är det ju så att originalen ljuger. Om de påstår, i, i den, att vi hade en strid med X, och Z och Z, så hittar vi liksom bara några... Ingenting om en strid, då kan det ju vara nej, en bluff. Nej. nej, precis. Men nu tänkte, jag, nu tänkte jag inte på det, jag tänkte inte på eh, historiska. Utan jag tänker på, eh, för det räknas ändå som en en, en, en förstahandskälla. Eh, jag pratar om andrahandskällor, det vill säga alltså när någon sen, historiker, sitter och skriver en text ja, okay, okay. om, om detta. Okay. Eh, ja. En tysk tis, arkeolog eller någonting, då börjar vi prata om tveksamheter rent sådär, för det går gått några personer emellan. Men de är ganska, de är ganska noggranna kan man säga. Om man kan se igenom det som uppenbarligen är raljanta fördomar från den tiden så... Jag tänker mig att i synnerhet 1920 till kanske 50 så var väl tyska texter befläckade av vissa ideologier också. Det kan bli ett problem. Ja, så, så är det ju absolut. Alltså det finns ju, finns ju mer än den biten där, absolut. Men Eh, och det är det, det man ska, när man använder sådana gamla källor då är det ju, då ska jag påstå det man använder sig av är ju den insamlade datan för den kan fortfarande vara ganska mm. schysst. Dokumentationen kan vara ganska schysst. Men det som inte naturligtvis alltid är så bra det är analyserna för de kan vara väldigt eh, tveksamma om vi så säger. Eh, ja, snällt Ja, herregud, arkeologi, historia är ju ständigt... Ständig förskjutning. Ja, ja, visst. Så att, och det märks ju idag. Bara det kommer någonting nytt idag så är det, sitter det och pustas och stönas och suckas från, från arkeologer och historiker när det kommer någon det, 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 det Man blir gärna ovillig att ändra sig, kan man konstatera. Ja, det, är det sista som är hugget i sten är ju faktiskt historien. Det skulle man så är, inte, så är jag faktiskt fallet. Ja, men i arkeologi så är det mycket som är hugget i sten. Ja, jo, i och för sig. Då, men ja. <laughs> man hittar nya stenar. <laughs> ja, ja, precis. Ja, nu vet jag inte vi kommer in på det här. Ja, men I vart fall, då, du, skulle alltså, du tänker läsa vidare av... Ja, men jag, jag känner att jag skulle kunna ha den här ljudboken igång i, i bakgrunden. För den är väldigt lättsam. Ja. Alltså, Just det. Man sitter och gör någonting annat och arbetar så skulle man kunna lyssna lite grann på den här. för att Det är en ja. ganska charmig berättelse, fyndiga, fyndiga roliga småsaker överallt. Liksom. Han, är ju, han har ju sinne för det här med att skriva dialog, det får man säga. Ja, ja. språket kan man ju komma överens om. Er, ja. i sin, manis, och så bara det... en sån underbar sak som att han skriver en dialog utan att skriva sa han, sa hon, sa han. Utan det är bara... Man vet vem som läser. Det blev lite förvirrande för mig i en ljudbok faktiskt. För, sånt för det jag att läsa, då är det lättare att hänga med. Ah, okay. ja, jag tyckte det var schysst här, därför att han, som jag, han förvrängde ju sin röst lite. Så att mm. Han gjorde ju så att man faktiskt kunde höra. Inte att... så mycket tycker jag. Nej, okej. Okay. Ja, jag, jag hörde ändå att det var en kvinna som pratade nu, och sen, eller det var Tom och så var det Huckleberry som pratade. Jag kunde höra att han satte Huckleberry med en lite mörkare röst. Jo, lite men inte så mycket. Jag, jag har lite svårare för. Och så, och så var det uppenbart att det var lille eh, Tom som var den här med stort komplex som hela tiden ville mopsa sig mot Huckleberry. Ja, ja, hela dialogen mellan han och Huckleberry. Jag, jag skrev i i stryk, säger Tom. Ja, men gör det. Jag skrev det i stryk. Jag men gör det. Typ ja, det är så hela tiden. Så jag tyckte det var ganska lätt att hänga med av det skälet att man fattade att det var mopsen av Tom. Eh, den, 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 den trötte stora hunden var Huckleberry, liksom. Men jag tror han började ju kaxa sig med Huckleberry för att Huckleberry var mycket bättre credd. Så var det, ja. Så, Söndagskläder som man beskriver som på vardag liksom. Ja, och så är Ungefär det ju... som om de kommer i fin kostym på Ica och försöker vara lite snygg liksom. Då kan folk bli irriterade som man, det verkar. På kan... ja, ja Tom. Alltså, Jantelagen är ju ingen svensk grej. Det kan man ju lugnt säga. Ibland tror nej, vi nej, att nej, det, är det är någonting. Ja, det är Sverige och så. Ja, du, det är hela världen. Alltså, du ska inte tro ja, att det är någonting. Det finns i alla länder. Tom säger att ju mer han tittar på bara att ju mer han tittar på honom, ju mer sur blev han på honom och hans egna kläder, och, kläder kändes mer trasaktiga typ. Ja, är... Så det var ett klart fall av han ska få stryk för att han är snyggare än typ. mig. <laughs> <laughs> ja det var ju det. Ja jag vet, det är väldigt roligt att det är så. <laughs> så tycker jag. Det är ju klockrent precis hur dryga, dryga ungar kan vara. Faktiskt. I synnerhet då, om, det är, om den är självbiografiskt orienterad. Då, då erkänner ju liksom ja. Mark Twain att han, han var lite sådär. Dryg. Boys will be boys liksom. ja. ja, absolut. Ja, du då? Funderar du på att läsa vidare? Jo, då, jag fick fick på hur det går. har sagt, att jag, att jag inte hade läst vidare om det inte vore om jag inte visste vad. Det var. Nu vet jag bara det är, så, ja, absolut, absolut. Jag tror att det är så här, och sitter du en stund med det så blir du lite hooked också på att faktiskt börja bry dig lite mer. Alltså det, det, det blir ju så ofta med sådana här berättelser. Om de är välskrivna. Ja, man får hoppas. Man, jag, ja. jag, jag, jag lovar ingenting. Jag Nej. <laughs> Jag, jag sätter inte det som ett min... krav. <laughs> <laughs> det jag främst vill läsa klart av det jag kommit igenom hittills det är faktiskt eh, Moby Dick. Ha. Och det språket är mera ogenomträngligt. Ja. Eller ogenomträngligt, men det är mera blomsteraktigt i vart fall. Ja, jag, jag har flera stycken jag skulle känna att här borde jag gå vidare. Och det är, på kommer jag inte på. Jo, men Vredens druvor och just Ray Bradbury, Fahrenheit. Just det. De känner jag ja, lite grann ja. så. Fahrenheit kanske inte, därför att jag tror att berättelsen är ganska förutsägbar. Jag vet inte. Jag tror, jag tror inte den är så avancerad berättelsen. Men däremot Vredens druvor, för jag ändå känner att det är en mäktig bok liksom. Ja, det var ju för fantastisk blik som amerikanerna sa ja. i inledningen. Liksom. Bistert. Och... Sen eh, Wuthering Heights, den ska jag faktiskt vilja läsa klart bara aha. för att ha gjort det liksom. Bara för att mig. Den... <laughs> <laughs> Nej, jag vet. Oh, ja. ja, gud ja. Nej, den kommer jag inte läsa vidare. Den, den kan, jag, har, jag har nog enklare att identifiera de jag absolut inte kan tänka mig än vad jag har att... De jag får, fick kärlek för. Um, ja. Jaha. Och lite mer finsk modernistisk poesi såklart. Ja men vi måste, vi måste gräva oss ner i det mer igen. Jag känner det att vi behöver återkomma Ordet. till Ordet. ja. Vi behöver, vi behöver dyka ner i det igen. Dictonius, ja jag kan återkomma till Dictonius. absolut. Jag skulle vilja passa på att ge en liten hälsning här. Vi fick en, en liten, vi får inte så mycket meddelande till vår podd. Men vi fick ett litet meddelande till vår podd på uh, YouTube. Där någon uh, släkting uh, till uh, Dictonius skrev och hade det, lyssnat och sådana saker. Och att han... Själv sysslade med textverk. Det var väldigt roligt att höra och, och se. Så att, en hälsning ja, så till är... dig, släktingen. Det namnet bär obligation, på vissa obligations. Så, så är det, absolut. Så att, ja. Jaha, ja, då var, är, vi, är vi färdiga, vi här? Med, färdiga jag jag är. med Twain denna gången då? Yes. Så äh, får vi väl se vad det blir till nästa vecka. Det har vi inte helt ja. bestämt ännu. Nej. Men jag, då tackar vi för oss då, kära kollega. Det gör vi. Ja, adjö. adjö. adjö.